Vad kul att du ska vara med i Forska Grand Prix. Här kommer några tips om hur du kan använda PowerPoints och föremål i din presentation. Alltså först och främst, du måste inte använda dig av några hjälpmedel på scenen. Ofta kan en presentation bli som bäst när du bara kan fokusera på vad du ska säga och slippa oroa dig för att tekniken inte funkar eller rekvisita som pajar. Om du använder hjälpmedel så ska de förhöja och förtydliga det som du presenterar. De ska inte vara där för sakens skull. Så här kommer några tips om hur du kan använda PowerPoints och föremål. Vi börjar med PowerPoint. Jag vet, det finns andra presentationsverktyg än PowerPoint. Men om man säger PowerPoint då fattar alla vad man menar. När det gäller PowerPoint finns egentligen bara en regel. Håll det så enkelt som möjligt. Först och främst, skippa alla bullet points. Ingen blir glad över för mycket text att läsa som dessutom drar uppmärksamheten från dig. Det blir ju ingen överraskning eftersom man vet precis vad du ska säga. Särskilt när texten kommer lite före du pratar. Det är värst när man dessutom måste läsa fula typsnitt. Försök hålla dina bilder så enkla och rena som möjligt. Det här är 3 objekt. Det ser vi ganska snabbt. Det här är 5 objekt. Det ser vi också ganska snabbt. Det här är 9 objekt. Nu blir det lite svårare. Den magiska gränsen går någonstans vid 7 objekt. Och det gäller både bilder och ord. Om du vill visa diagram, tänk efter då vad som är poängen med diagrammet och skala bort allt annat. Ett linjediagram till exempel visar ju på en riktning. Det är det som är det viktiga. Tänk på att göra axelrubrikerna så stora och tydliga som möjligt och lägg gärna till enheter på axlarna om det behövs. Ett stapeldiagram kan du med fördel animera fram, för då blir det lättare för publiken att hänga med vad du säger och det uppstår också en litet mått av dramatik. Ett enkelt sätt att prova om du har tydliga och bra PowerPoint-bilder är att kisa när du sitter framför skärmen. Om du kisar och du fortfarande ser vad PowerPoint-bilden föreställer ungefär, då vet att du är rätt ute. Tänk på att alla bilder, filmer, videor, musik som visas under Forska Grand Prix måste vara upphovsrättsfria. Att ha med sig ett föremål på scenen är oftast väldigt effektivt. För plötsligt blir det något konkret att utgå ifrån och det kan bli mycket tydligare för publiken än att bara använda sig av PowerPoint-bilder. Föremålen kan vara i huvudsak av 2 typer. Dels något du använder i din forskning. I ett forskarsamtal jag ledde en gång så hade en kvinna med sig en nalle. För hon forskar nämligen på barnspråk och använder nallen som ett verktyg i samtalet med barnen. Så den naturliga frågan som uppstår är ju såklart, hur använder du det här föremålet? Och hur kan det bli en utgångspunkt för dig att berätta om din forskning? Det andra alternativet är att du har med dig någonting som hjälper till att förklara din forskning. Ibland har man ju väldigt stor och komplicerad utrustning och då kan det vara svårt att ta med sig den på scenen. Då kan man ha med sig någonting enklare istället som hjälper till att förklara din forskning. Jag minns en annan forskare som visade hur blodkärl repareras med hjälp av en cykelpump och en bit slang. Alltså, han lagade inte blodkärlen så utan han visade hur det går till. Men tänk på att om du har med dig föremål på scenen så se till att du verkligen använder det och inte bara illustrerar ett ord. Okej? Lycka till!